Kate Middleton om maken Williams utseendeförändring, riktigt? Kate Middleton har bestämt sig, det tycker hon om maken Williams senaste förändring. I helgen genomförde Kate Middleton sitt tredje offentliga uppdrag sedan hon i september gick ut med att hon avslutat sin cellgiftsbehandling. Hela Storbritannien slöt upp för att Remembrance Day och hedra dem som mist sina liv i krig. På plats var även hennes make prins William. Då ska Kate ha lagt en skämtsam kommentar om makens senaste förändring. Kate Middletons skämtsamma kommentar om Williams skägg. Det blev en festlig kväll i Royal Albert Hall under lördagen följt av en minnesgudstjänst vid krigsminnesmärket Sanotaf i Whitehall på söndagen. Remembrance Day är en lång tradition i Storbritannien så den brittiska kungafamiljen var inte ensamma på plats. Prinsessan Kate i sorg visade öppet. Under gudstjänsten står Kate bredvid grevinnan av Sofie av Edinburgh. Enligt The Sun har hovexperten Claudia Joseph beskrivit Sofie som en av Kates allra närmaste. Det var därför inget konstigt att de två såg ut att trivas bredvid varandra. Nu har två läppläsare avslöjat vad de två pratade om på uppe på utrikesministeriets balkong. Sofie ska ha ställt frågan vad Kate tycker om skägg, varpå hon la en skämtsam kommentar om Williams senaste utseendeförändring, skriver The Sun. Jag tycker det är. Det hör inte till vanligheten att William har skägg, vanligtvis ser vi ett renrakat ansikte på prinsen. Men under den senaste tiden har han låtit skägget växa. Det hela ska ha diskuterats väninnorna emellan. Gillar du skägg, ska Sofie ha frågat Kate enligt The Suns läppläsare Kaylee Harris. Då ska Kate ha svarat. Jag tycker att det är riktigt hett. Enligt Kaylee Harris ska Kate även ha beskrivit Williams skägg som aldrig riktigt jämnt rundat och de två väninnorna såg småskratta tillsammans uppe på balkongen.